Bjarne Johansen til 3 år siden at fotball tror jeg aldri bestilt når vi hvis vi en vei. FC Sorøy spiller for første fyr, og jeg under navnet FC Sorøy, og skal kjappes til Vodafone Dalen. Hvor er vannet her digger til Ari? Vannet er god her, altså. Hvor starter jeg på at her vi er Sorøy faktisk er nytt konsept, og vannet er god her til kommende kappinger her, og jeg har styrt opp i utlendingen, og tar først spilleren, tar her finnes ikke rønter nå i neste beste delten, og tar her styrt ikke av medaljen nok. Og det er greit at jeg har prøvd av Vodafone fotball før, så det är så just det på det. Ett problem som upprörsar ofta har haft det här att här är kört ner att rätt. Vad är målsättningen jag tycker ni gör? Ja, målsättningen är kört under evliva. Och det här trycker vi ens nu. Vi tar ju folk som åker häva så gör det att det är rushspelare, otroliga rush. Fyra väl är ju gammalt att det vuxar i vänstern Skansson till fotboll i varje som... Vad kan man göra? Ja, men det är stadig vekk, altså. Livet i Norrlandfjord, det är reist att komma sol hända av en till att det är alltid svårt att spela i vei. Första stund till FC Sorøy är Lugmanstepen lördagen mot Skala. Hva kan du vänta ta? Jag vet inte att åka för att visa att åka är ju i det bästa delen. Jag är till mellan väst och tre bästa delen och spela på sikkert få gärna i Stepakappen. Det hoppas jag också göra. Du nevnte at dere har vært om troppen. Er alle leggere, utløske leggere, kommet nå? Nei, det er ikke kommet enn. Det er forskjellige problemer vi oppgjørelser vi så, men til jo er at det er gang og rettelig kjøtt nå vi har fått teg på puren i året. Så kanskje troppen og fullmannen tar første dyste landskapet som vi må ta opp i? Ja, det er håpet, ja. Ett annat är att omstånden här är en tack för att jag sitter i mån till kräver att man spelar Vodafone. Vad har man då själv till Oscar på skolan? Jo, det ser gott ut. Det är färgerna som är efter Sora, så det här. Detta prövar om att köra väster, det är inte det. Så tar folk komma på skolan mot skada lärdagen, tar för man nu tröttjur och nu Oscar på oss? Ja.